Vad har du för tangentbord? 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 Vilket tangentbord har du? Vad har du för tangentbord? Vilket tangentbord har du? Vilket tangentbord har du? Vilket tangentbord har du? Vad har du för tangentbord? Vad har du för tangentbord? Vilket tangentbord har du? Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag är det dags för en setup-video. Det är många som efterfrågar det. Jag har en gammal på min kanal. Men jag tänker att det är faktiskt dags att uppdatera den. Och jag har lite nya prylar och varför inte liksom. Så vi kommer köra en helt ny setup-video med alla mina prylar som jag har 2019. Om ni gillar denna videon så glöm inte tumma upp, glöm inte prenumerera om ni är nya, så kickar vi rätt in i videon. Till en början då så har jag en Samsung 22-tums skärm som är 60-hertzare. På den har jag allting från Streamlabs, jag har chatten där när jag streamar. Jag har egentligen all information på den när jag streamar. Min andra skärm är en BenQ. Det är en 24-tums, 144-hertzare istället. Betydligt mycket skönare att köra på. När jag bytte från 60-hertz till 144-hertz, det var som ett helt nytt spel. Det var, alltså det är sån jäkla skillnad. Så har ni inte en 144-hertz och ni har råd till att köpa en, så tycker jag definitivt det är värt att skaffa. Det är allt om skärmarna. Ska vi hoppa vidare så är det mikrofonen. Jag har en Trust GTX 252 Emita. Tillsammans med den så tillkom en arm som jag har fäst i mitt skrivbord. Det är ett väldigt enkelt fäste. Man bara skruvar dit den, fäster den. Armen var inte heller svår att montera och inte heller sätta dit mikrofonen. Enda tabben jag gjorde var från början var att mikrofonen var på fel håll. Så att det lät som att jag satt i en tunna typ. Men när jag väl fattade att jag skulle vända den på andra hållet så blev ljudet kanon. Jag är skitnöjd med mikrofonen, så inga konstigheter. Jag är nöjd. Min webbkamera, det är en Logitech HD Pro C920 heter den. Det var i alla fall en av de bättre på marknaden när jag köpte den, eller när jag fick den. Jag fick den i födelsedagspresent faktiskt när jag fyllde 30 av ett par kompisar. Det var en av de bättre. Jag vet inte hur marknaden ser ut idag. Jag har faktiskt inte kollat upp det eller kollat vidare. Men återigen, riktigt nöjd. Skitbra produkt. Inga konstigheter där heller. Kan tro till och med den kan filma upp i 4K. Osäker. Jag har inte den på 4K för att då laggar det, i och med att PC:n är lite för low end för att kunna hålla uppe den kvaliteten. Min mus, det är en SteelSeries Rival 310. Inte mycket mer att säga än så. Väldigt snygg, ligger väldigt skönt i handen. Finns en DPI-knapp och två extra knappar på sidan. Skönt gummi på sidorna. Jag blev ju sponsrad av SteelSeries och de skickade både tangentbord, mus och headset. Det finns en video på min kanal också. Jag kanske, om jag kommer ihåg, kan länka den videon när jag unboxar de här grejerna i beskrivningen. Så vill ni se på den så finns den i beskrivningen, så glöm inte att gå in och kolla på den och lämna en tumme upp också. Mitt oerhört omtalade tangentbord som det finns vissa som alltid frågar om, nämner inga namn, som alltid undrar vad jag har för tangentbord. Det har blivit en meme. Det är i alla fall för er som inte vet och som har missat det. Det är ett SteelSeries M750 tangentbord. Det är ett mekaniskt med röda switchar på. Mycket mer än så är väl inte egentligen att diskutera. RGB-lampor, jättesnyggt. Jätteskönt nu när jag har lärt mig att använda det. Jag hade jätteproblem att börja använda mekaniskt med höga knappar, i och med att jag gick från
låga knappar, inte mekaniskt. Så att jag är jättenöjd. Skitsnyggt och kanon. Ett kanontangentbord helt enkelt. Mina hörlurar är ett trådlöst SteelSeries headset, Arctic 7. I och med att jag blev sponsrad av dem eller fick ett samarbete med dem så är det ju givetvis SteelSeries alla tre. Arctic 7. Jag vet inte vad jag ska säga om det faktiskt. Jag är nöjd med det, inga konstigheter. Jag kan inga specs på det bara, så att ni får själva gå in och läsa om det, så att ni är intresserade av att läsa vad det står om det. Min PC, det är en dator som är ihopbyggd från komplett. Det är en kompis som köpte den från början och byggde ihop den och hade den något år innan han sålde den vidare till mig. Så nypris har jag faktiskt inte koll på vad de ligger på idag. Jag skulle tippa på mellan 7 och 10 000 kanske om jag skulle köpa den helt ny. Det är en Intel Core i7-processor. Det är 16 GB RAM i burken och det är ett Nvidia GeForce GTX 970 som grafikkort. För den som undrar och den som kan spexen. Det jag skulle vilja uppdatera eller uppgradera just nu är väl mitt grafikkort. Skulle vara kul att komma upp över 1000-serien. Min gamingstol. En DX Razer. Också köpt från samma kompis. Eller jag fick den faktiskt när jag hjälpte han med försäkringar. Och jag drog ner hans pris och han sparade 1600 spänn på det. Så att... jag fick den av han. Den är lite broken, den är ganska sliten och jag skulle behöva uppdatera även den. Men det är så det ser ut i dagsläget och jag är väl fortfarande nöjd med det. Det slår en vanlig kontorstol i alla fall. Så det är min setup. Är det någonting ni undrar över så får ni givetvis kommentera det här nedanför. Glöm inte att göra det. Lämna jättegärna en kommentar ändå. En snäll liten kommentar så svarar jag säkert på den också. Och gillar ni denna videon så glöm inte att lämna fet tumme upp. Så hörs vi i nästa video. Ha det gott, hej!